Lille Eric gjorde stora framsteg och Small Torque fick på pälsen. Men sen blev Splinter för stark och vem gör honom sällskap från detta program? Hej och mycket välkomna tillbaka till detta fantastiska program Robot Wars. Och frågan är hur man kan engagera sig så mycket i maskiner, men robotar är faktiskt också människor. Och därför så har vi full förståelse för att man identifierar sig med robotarna, inte bara de tävlande. Det ligger något i vad du säger. Idag har vi med en robot som faktiskt ser ut som jag känner mig idag, Bulldog Breed. Men det är en mycket speciell robot. Vet du varför? Nej. Det är bara för att det är en robot. De har gjort så här hemma på sin gård. Har de ställt upp den roboten så? Kanske lite så, jag vet inte riktigt hur det var, men något sånt var det. Så ställde sig två fullvuxna människor på flippen. Och så sköt de med flippen, 2,5 meter upp flög de. Sen kom de ner och de mår bra idag. Bara en sån grej. Men nu ska vi ta och titta på de 3 första lagen och ta en koll på deras robotar. Let the wars begin. Innan vi gör det ska vi då se att det är finfina matcher vi har ikväll med 2 nya rankade robotar. Det är 30-rankade Stinger som möter Spikesaurus och Bulldog Breed 2. 14-rankade Bigger Brother tar sig an Claude Hopper och Hammer and Tong nu ner till Julia i depån. Ready to scrap some metal in the melees. Hammer and Tong from Lincoln. This is a unique device. It is an axe and a flipper all in one. That's right. Unique. Well done, guys. 2 Strimmer engines here, you can see, this lovely bulletproof plastic. We hope. We hope. That'll be good. And the Claude Hopper. This is actually a walker, is it not? Yes. Why did you choose to build a walker? Basically, walkers are allowed to be heavier than standard robots, so hopefully the weight will give us some advantage. And that walks at the same speed as a human, so it can't get into trouble very quickly or out. So if it gets stuck in the CPZ, who knows, in the hands of Sir Killalot. The Bigger Brother team are back. What are you doing with that? What is it? Hairspray. Hairspray. Why? It's got more hair than I have. Hello, Joe. Hello. How do you describe your robot? A nightmare in metal. Yes! A nightmare. And may all your dreams come true. Here we go, all you galvanized grapple fans. Let the wars begin. From Bideford in Devon, Claude Hopper. 2 mekaniskt drivna klor utgör vapnet, 138,8 kilo tung. Detta är en gående robot med sitt stål och aluminium och andra delar från skroten. Hello, I'm Andrew. This is my son, Joshua. This is Nick. And this is our robot, Claude Hopper. As you can see, this robot has no wheels because it's a walking robot. He uses these spikes to get grip and absorb impacts on the ground. His main weapons are these big spikes, which hopefully will cause some damage. It's very noisy and it tends to hop along. It pivots around a central point in order to steer. Hence his name, Claude Hopper. From Market Racing in Lincolnshire, Hammer and Tong. Den kom hit med tåg, har en lufttrycksdriven spikarm och en flipper snodd från en kompis. Kommer den att gå i expressfart eller blir den urspårning? Hello, this is Team Hammer and Tong. I'm Stuart Smith, team captain. This is my son Oliver, the driver, and Paul Schmidt, our chief technician. Oliver's going to tell us a little bit about the weapon, I think. The weapon can attack from the top, but when it's lowered, the spike will retract and it can be used as a flipper. It's powered by 2 one-horse Strimmer engines with belt drive, forward reverse skid steering on all 6 wheels. And that's Hammer and Tong. From Brighton, and seated number 14, Bigger Brother. Stålskalet och en snabbtänkt elektronisk hjärna tillsammans med en farlig flipper ger en indikation av vad den här roboten kan åstadkomma. Denna mardröm i stål gick nästan hela vägen förra säsongen. Då den verkligen tog bort finishen på en viss Sir Cromalot. En enkel seger. Sen var det Altos tur att få på pälsen. Tills dess att den mötte Mace som blev för svår och då blev det stopp.
and our robot's called Bigger Brother. Last year we got far and very far. This time we're going to knock Chaos 2 out. We've got two weapons. These two spikes over here, I've been checking them with my thumb, and this and flip over here. We've got to put this on, so if they're very low down, that we can flip them up easily. It can lift a kill a lot, and our water freezes up if we use the flipper too much. And hello everyone, that's Robin Hill. Roboteers, stand by. Vi är då redo med Claude Hopper, Andrew Hughes, Niklas Clement och Joshua Hughes. Sen har vi Hammer and Tong, Stuart Oliver Smith. Och sen lille Joe Watts, 7 år, massor med erfarenhet tillsammans med pappa Ian. 3, 2, 1. Activate. Matchen är igång och det är 2 traditionella robotar i alla fall när det gäller att röra sig framåt mot den här gula saken här. Ja, jag tycker det mest ser ut som en matlåda från posten. Alltså. Men det är ju så här. Den väger 138 kilo. Det får han göra på grund av att det är en walking maskin. Han går. Claude Hopper, den gula, som inte har hjul på vanligt sätt, har ganska stora problem direkt. Jag höll ju nästan på att bli flippad. Men här kontrar den faktiskt. Ja, lite grann. Jag hoppas de som kör den har lång semester. Claude Hopper, ja, ska den jaga tag i några av sina motståndare får den hålla på en stund om den ska komma ikapp. De andra kanske hinner undan hela tiden. Dess chans är att den blir attackerad och på så sätt kan kontra. Ja, här kommer i alla fall Bigger Brother in mot Hammer and Tong. Kom igen, flippa nu någon utav. Kolla, den här Hammer and Tong, alltså det är en flipper och yxa i ett. Titta här nu, Bigger Brother skickar upp Claude Hopper på sida. Claude Hopper lämnar ner på rätt. Wow! Och där är den upp och ner. Och jag tror att den blir kvar sådär helt enkelt. Bra, han får under där och så lägger han på rygg och så ligger han och skakar så. Mamma, mamma, jag vill hem. Mamma, mamma. Claude Hopper upp och ner. Den är orörlig. Husrobotarna kommer snart att ge sig på den. Här ser vi också Bigger Brother som har fått in sin arm under skalet på Hammer and Tong. Hammer and Tong har väldiga problem just nu och det är Bigger Brother som dominerar den här matchen totalt så här långt. Det är bara en robot som håller på, om man säger så. Bigger Brother med Hammer and Tong på sin flipper. Och sen har vi ju sen tidigare då Claude Hopper upp och ner. Kommer ingen vart. Nu kommer husrobotarna. Det är dead metal. Och sen såg vi också Sergeant Basha samtidigt som Bigger Brother fortsätter att gå hårt åt Hammer and Tong. Här åker nu Claude Hopper bort mot gropen. Nej, jag tror han ska grillas. Hoppas. Ja, matlådan ska grillas. Det kanske är en liten pannkaka idag. Här blir det definitiv upphettning utav Claude Hopper över flamgropen. Då ska vi se vad Dead Metal tar med honom nu då. Blir det arena flippen tro? Ja visst blir det. Nu kommer den att få sin flygtur här. Den gula Claude Hopper samtidigt som Bigger Brother nu eldar Hammer and Tong. Här ligger Claude Hopper uppe på arena flippen och den flyger där. Men den är så tung. Ja, 138 kilo för alla er kalenderbitare. Det är ingen tvekan om vilken robot som lämnar den här matchen som förlorar, den gula Claude Hopper. Claude Hopper goes belly up and out of the competition. Well, you were a walking robot, so you had actually a lot more weight on your side, but you still got flipped. Yes, it was quite an amazing flipper that flipped us over there. Even though we weigh in excess of 136 kilograms, we tended to we're easy target for a flipper, unfortunately. So we need to bring that weight down and stick a shrine mech, a self-righting mechanism on for the next wars, do we not? We need something to self-right or flip ourselves over, that's right. That is somewhat of a requirement now. And Joshua, have you enjoyed yourself? Yes. Good, he said that very positively. Back for more clawing in the next wars? Yes. Men denna gång är Claude Hopper borta, Hammer and Tong, Bigger Brother vidare, närmast Spikosaurus mot Stinger och Bulldog Breed 2. The menacing machines for the melees. This is Bulldog Breed 2, and apparently it could flip 2 of me with that. Don't ask how much that is. Tony here, you should really be back in Walsall because your wife is due any day now. Yes. Talk about getting your priorities mixed up. Spikosaurus, 2 18-inch fixed spikes there. Ouch! This should keep them up the right way, we hope. Basically brute force and ignorance for this team. And speed, I hear. We shall see. This is an interesting bot. Stinger,
designed by 3 engineers. They know what they're doing. There's 2 separate receivers in here which work from the same transmitter, which apparently can make things a little twitchy in the proceedings, which will be interesting. What happens is these spin around very fast, and when they break, that's when the axe just gets flung over. And if they put it into reverse, that's when we see robot rehab. From Warsaw, Bulldog Breed 2. Flipper och en spik i baken är deras beväpning. Den är testad på 2 arbetskamrater som blev kastade 2,5 meter upp i luften. Brittisk bulldog-anda. Förra säsongen försökte bulldoggen sätta tänderna i Robopig. Men var hamnade den? Jo, i hundgården. Och där kom Chant. Och det hela var över. Hi, this is Bulldog Breed 2. I'm Tony Summerfield, team captain. Robert Summerfield, weapons. Tony Bond, driver. This is a CO2-powered robot, powered by 3 CO2-powered cylinders, giving an enormous lift. Twin wheelchair motors, driven from the back. To keep the theme of the dog has got a tail, a spiky tail. And all the controls, as you can see, are visible through the polycarbonate cover. The motors are designed to pull a 21-stone man up a 1-in-4 hill at 5 miles an hour, so enormously powerful. We tested it on a 2.5-ton forklift, which we pushed at 5 miles an hour. From Manchester, Spikosaurus. Har sitt namn efter de 2 spikarna i fronten av stål. Har en självupprättande mekanism och kan dra en bil. Toppfart 28 kilometer i timmen. Hi, this is Team Spikosaurus. Lee, myself, Stuart, Andrea. Our robot is built for power and speed. There's nothing more to it. We've got 12 stone of awesome power with 18-inch spikes on the front. The roll bars on the top so that we can roll back over if anything happens to us. And we're here to have a good time. From Lincoln, seed number 30, Stinger. En virvlande, snurrande sak med en yxa som vapen i bak på stålskalet. Toppfart 30 kilometer i timmen gör att Stinger går som en missil. Inte som en missil, men väl alldeles galet gick det förra säsongen. Den här roboten gick helt enkelt inte att kontrollera. Och efter bara 50 sekunder i matchen mot Mace så hamnar den i gropen. Hello, this is the Stinger team. On my left, I've got Carl Skinner with the software. On my right, Tim Mann with the electronics. And I'm Kevin Scott, the team captain. All the workings are inside these domed wheels here, which drive round. And when we stop, we lift the tail. If you remember a Stinger from the last battle, we had the pizza cutter weapon. This year, we've replaced it with a better weapon. Do you think that's big enough to get kill a lot? Roboteers, stand by. Från Walsall kommer de Bulldog Breed 2 med Tony Bonds som förare. Spikosaurus med store Stuart Pearson vid kontrollen. Och sen har vi sist men inte minst Stinger med sina 3 ingenjörer i laget. 3, 2, 1. Matchen är igång och den spikförsedda Spikosaurus sätter full fart. Inte mot någon motståndare förrän där då Bulldog Breed direkt går in under och flippar. En enorm flipper. Kolla noga på hans flipper. Han har små spetsar fram som gör att han kommer under dem. Mycket bra Bulldog Breed. Den här har nu Stinger det ganska jobbigt mot Spikosaurus. Stinger som där också får en liten flipp, eller inte så liten, ifrån Bulldog Breed. Och det är Bulldog Breed som har visat sig vara effektivast när det gäller sitt vapen så här långt. Spikosaurus spikar inte heller att förakta. Men en sån där flipper, den kan bli helt avgörande. Ja, exakt. Alltså, det är så viktigt att ha en bra flipp. Och du kan komma under. Du ser han kommer under. Men det är som med Stinger. Det är svårt att förstöra han där. Det enda man ska göra det är att ge han punka alltså. Stinger som är otroligt snabb. Samtidigt som vi ser Spikosaurus hamna på sidan här, men inte riktigt upp och ner. Stinger där med snurringen och yxan längst fram. Den går faktiskt 30 kilometer i timmen när den går för fullt. Här är Bulldog Breed under Spikosaurus igen. Men Spikosaurus har smart grej, de här stålgrejerna. Ja, rullburen. Mycket bra att ha, för det är inte kul att ge sig på honom. Han rullar tillbaka hela tiden. Jag tror att de har lärt sig av tidigare misstag. Och nu har de här
den här rullburen då som gör att den kommer på rätt köl igen hela tiden. Men det är bara flippa på. Till slut så kan han vara borta. Jag tycker att Bulldog Breed är den som leder på poäng så här långt. Har ju attackerat båda de övriga robben, både Stinger och Spikesaurus. Spikesaurus här, kolla! Han har kört in en av spetsarna i plexiglaset där. Och frågan är om den kommer därifrån. Dead Metal hjälper till och petar loss Spikesaurus som är ute på banan igen. Ja, det där är ju risken förstås, att man kör fast någonstans. Självklart, men kolla, Stinger är mycket aggressiv. Så aggressiv har inte jag sett han på bra länge. Nej, han är inne och studsar och far. Hjulen som kommer från en motorcykel faktiskt. Ja, det gör det. Jag tror det kommer från en gammal syndap såg det ut som, men det var det alltså inte. Spikesaurus in i kontrollzonen hos Chant där. Och nu börjar det bli besvärligt för Spikesaurus. Jag tror inte den ska vara där allt för länge. Det kan kosta det när Chant härsknar till och skickar på sin diamantskodda yxa. Nu är det istället Bulldog Breed och där kommer också Stinger. Den smällen från Stinger såg det. Oj, den kan vara farlig. Kolla Chant där, kolla Chant. Oj! Ett stort hål nu i flippen på Bulldog Breed 2. Och nu vill de ha ner. Kolla där då, är Gary Glitter. Spikesaurus hamnar på rygg. Klockan tickar ner. Det kommer att gå till domarna. Ingen av robotarna är orörlig. Vem kommer att vinna? Bulldog Breed kommer att klara sig vidare, jag är ganska säker på. Men det är domarna som får avgöra. Domarna som alltså tittar på stil, kontroll, aggressivitet och skada. That's definitely got to go to the judges, so let's take another look. Jag tror att Bulldog Breed flippade tillräckligt där. Spikesaurus till attack. Men titta på Stinger där i bakgrunden. Visar fin aggressivitet även den när den blir pressad utav Spikesaurus. Mycket bra rörelse och en villig deltagare i attackerna. Stinger alltså. Det kommer att bli ett svårt beslut för domarna, men Spikesaurus ligger närmast att åka bort. Vi får vänta och se. It's a unanimous decision. Spikesaurus are eliminated. R.I.P. Spikesaurus. 3 kilowatt of drive just didn't impress the judges, really, did it? It certainly didn't. Why? What happened? What can we say, really? We had a good match. We got to the ends, but we took a lot of battering from the other two robots. Show us your damage, then, at the autopsy. Well, we've got a lot of bent roll bars, which they saved us, but they got bent in the end. And we got at the front, we got a lot of damage. Oh, you really are in pieces, aren't you? Good fight, though. Hello, I'm just checking out your wheel. This is Stinger. Indeed it is, yes. Why do you have the engine in the wheel? It's funny. Well, it drives around the axle. Ah, this one. Yes. It all drives around that gear, and so it has as much rotating mass as possible to transfer that energy when we slow it down and transfer it into that. Okay, but is it cheaper to build this and more expensive? It's very expensive to build it this way because we have This way? Yes, we have to cram everything in. Everything is shoehorned in there. We have motor, power electronics that fit here, and a big chunk of battery that goes in. Okay. And when you try and shrink something down, it becomes more expensive to do. Okay. And what's the name Stinger? Where did it come from? The Stinger. What's the name Stinger come from? It's got a... Stinger came from my children. My children like the idea of this robot and the fact that it dives in, it stings other robots, and it disappears out. Okay, it stings. Sting like a bee? Yes. Okay, I think I must sting like a bee. Hello, good luck. Bye. Thank you. Stinger är kvar, men ut åker Spikesaurus. Claude Hopper är borta sedan tidigare. Programsemifinalen då. Bigger Brother mot Bulldog Breed 2 och Stinger mot Hammer and Tong. This is our weapons and tactical expert, taking it rather easy for my liking. You're about to go into the arena. There's hundreds of people wanting to watch your battle, and you look like you're half asleep. What are you doing? Resting. Resting? What are your tactics, mate? And flip them up and try not to get them up on the flip part. And try to get them on the other side of the flip part. Yeah, they've got a flipper too, haven't they? But you've got some spikes. Yeah. So let's see what happens. And have you got a message for them? Next, watch out,
I can't believe Tony's still here. Yes. Has she not produced yet? Not yet. Twins. It's twins and he's still here. Don't be dangerous, people. We want all 10 fingers coming out from you. Nudge your legs, please. You've got the tactics as a 7.5-year-old against you. Have you met little Joe? We have, yes, unfortunately. Yeah, because now it's going to be hard to beat him up, isn't it? It is, We yes. just helped him mend his robot. Have you? Yeah, just helped him mend it. Oh, he's Yeah. such a cutie, isn't he? Yeah, I wish we hadn't. Gentlemen, if you'd like to take safety covers off, please, and any chains and pins. Well, it has to be carnage. That's why you're here. Yeah. All I can say is, Tony, We'll do just our best. make your wife proud. Tänk att radiostyrda robotar med gräsklippar, rullstolsmotorer, hjul från skottkärror och material från skroten tillsammans med lite stål och high-tech-material som kevlar och aluminium kan producera så här mycket skada. Ja, men det är ju det som är så fantastiskt med de här lagen i Robot Wars. Det här är inga lälla. De här gillar att bygga avancerade robotar. De håller inte på att sätta in massa skitprylar, utan de vill ha bästa grejerna för att få den bästa tänkbara möjliga robot. Så enkelt är. Visst är det så. Det är mycket, mycket imponerande. Till exempel Stinger då, som vi har sett idag, är ju ett bevis på att man ska få in så mycket kraft som möjligt på så liten yta som möjligt. Och det ska rymmas inuti de här 2 hjulen. Se oss nu igen efter reklamen så får ni se om den tekniken funkar, om Stinger tar sig vidare till semifinal. Och Robot Wars. Ibland så är ju Micke vår skjutjärnsjournalist. Och i det inslag som vi snart ska få se så visar du, Micke, sådana tendenser igen. Det är faktiskt en medfödd talang. Så Jan Guillou, släng det i väggen. Varsågoda hörni, Micke i London. Här bakom pågår just nu en match. Vad ni inte vet, som ni ska få reda på nu, som domarna har berättat för mig, det är så här att varje match är 5 minuter lång. Och vad ni får se, det är 2 minuter. De klipps ihop för att man ska få mer tempo och se de bästa bitarna. Och det här, det vet inte ens engelska tittarna om. Men vi svenskar, vi har tagit reda på det. Skönt med undersökande journalistik. Här har vi programsemifinalerna. Bigger Brother mot Bulldog Breed 2. Och sen är det Stinger mot Hammer and Tong. Roboteers, stand by. Bulldog Breed 2, Tony Bond, där till vänster vid kontrollen. Och sen har vi Bigger Brother med favoriten Joe, lille till höger där. 3, 2, 1. Matchen är igång och 2 mycket bra robotar ska här nu mötas. Det är Bigger Brother där i bild som ger sig på Bulldog Breed 2 direkt. Ja, det här är 2 flipperstarka saker som kan komma under varandra och flippa iväg varandra. Kom igen nu, visa kraften. Use your force. Kom igen! Båda robotarna försöker flippa varandra här inledningsvis, men ingen av dem har fått någon riktigt bra möjlighet att välta den andra. De kommer liksom ansikte mot ansikte, man kan kalla det så. Ett fult ansikte i alla fall på Bulldog. Oj, den är bra flippen. Oj, något måste ha gått sönder. Kan drivgasen gått? Titta, han kommer under där. Flippan över och nedslaget. Där kan det ha kostat något. Någon ledning gick av eller någonting. Jag måste berätta om han. Föraren där, Tony Bond i Bulldog Breed. Alltså, han spelar faktiskt rugby. Det såg ut som lite rugbyaktigt där. Rullar runt och gick ner. Titta. Oj. Röken stiger upp i rinnandömet på Bigger Brother och lille Joe. Han är förstås förkrossad nu över att hans robot inte kan fortsätta. Nu kommer också husrobotarna in. Ja, nu ska de in och förstöra. Men jag tycker faktiskt lite synd om grabben där. Men det här, ger man sig in i leken får man leken tåla. Du kan ju säga det till din grabb. Ja, han spelar schack nämligen. Här har vi då robotarna som är i full fart. Husrobotarna alltså. Det är Sir Killalot som lyfter upp Bigger Brother. Nu ska det väl snurras i triumf här för att visa publiken att det är han som är kung. Exakt. Kom igen, snurra runt. En liten dans, en liten twist. Snurra då. Och var publiken vill ha Bigger Brother, det har vi redan förstått. Ner i gropen förstås. Precis som brukligt ropar man efter detta. Sir Killalot visar upp sina kunskaper när det gäller att snurra runt också. Iväg flyger Bigger Brother. Och där öppnar sig gropen. Vad händer då? Jo, jag är ledsen Bigger Brother, men nu ska du ner. Down,
down, down. Det är Sergeant Bash som flyttar Bigger Brother bort mot gropen. Nu blir det han som ska knuffa ner den också. De är med där allihopa och vill göra det. Sir Kill-A-Lot kommer där också. Sergeant Bash släpper han taget. Den hamnar på kanten utav gropen. Det var värst vad de håller ut. Vem kan komma? Det måste ju komma någon. Vad är Chant? Är han den där? Där kommer han, ja! Chant ner med Bigger Brother i gropen. Cease. Never mind, Dave. Another seed bites the dust. Bulldog Breed lift a bark again. The winners of Bulldog Breed. Hello, little Joe. Hello. What do you think happened there, mate? We must have broken something, or we lost, and Daddy forgot to do the gas last time. Daddy forgot to do the gas last time. Yeah. Yeah. Well, it must be bad when you're carrying some baggage around with you, you know. It was all over rather quickly, and you were seeded. I thought you were going to go quite far this time. Yeah. Are you disappointed? You looked a bit upset in your box there. Yeah. You'll get over it. You'll be back again, though, won't you? Yeah. All right, little Joe. Nice to see you again. Philippa sends her love. Let's hear it for Big Brother 2. Cheers. I suppose you feel really big and clever now, breaking the little boy's heart, don't you? I have to apologise, but considering we were called a puppy in the last war, we had to come back better. Well, you're through to the next round. Let's hope you go far. Let's hear it. Bulldog Breed! Hello. Strategist. Come on, Dad. We want to talk to you as well. You're not escaping that easily. Background. It's time for you to put your effort in now, because otherwise Joe's coming back with a different dad for the next wars, isn't he? Oh dear, he certainly laid you in the thick of it, didn't he? Yeah, we had a failure this time though. Oh. You see? So what happened? You see down there? What's that then? That's the high pressure into the gas ram. It's snapped off, clean off there. Just there, see it? Yeah. I'll open it up and then you can have a look with your camera. It's the tiny things, isn't it, that make all the difference? In my case, yes. Definitivt är det så. Bigger Brother är borta. Bulldog Breed 2 har inte sett vass ut, men är ändå vidare. Närmast har vi Hammer and Tong mot den vilda Stinger, som jag tror att Julia har träffat. Oh, this is gonna be a... Okay, Dave. Lights, It's very scary in here, I tell you. These things are incredibly painful. I've seen scars everywhere. Lots of cuts, not just the robots that get wounded here. Can you hear that audience cheering for you? Yes. Can you hear it? Yes. We've got 50 people out there. You've got 50 of your own We've got fans. 50 people. Oh. Where's the local derby? Because they're from Lincoln as well. The other team, they're friends from Lincoln. Yes, they're friends of ours. Oh, dear. It's a bit sad. Well, it's only the other way around. Yeah, I mean, if it works, it should be, but it could always stop. Look at that. There's some house robots waiting for them. Oh. So the pressure's not much then, is it? With like half your village out there and half of Lincoln. Whew. But it's going to be a good fight, isn't it? Yes, Because it it's will a be, friendly yes. one, we hope. All Yes, coming from the local same derby. place. They say they're going to be gentler with us. Oh, You know, don't but- believe a I don't word so. of it. Roboteers, stand by. Här har vi då Hammer and Tong. Oliver Smith är det som sköter kontrollen. Och sen har vi då Stinger. Kevin Scott, förare, Tim Mann och Carl Skinner. 3, 2, 1. Då är matchen igång och det är Hammer and Tong till höger. Här har vi då Stinger som börjar rulla lite sakta i alla fall bort mot Hammer and Tong för att få in en första attack och svinga sin yxa emot skalet på Hammer and Tong. Ja, det är bra. Han är aggressiv. Kom igen, kom igen. Han är på hela tiden. Han är aktiv. Mycket viktigt, mycket viktigt. Ja, jag tror själv att jag har underskattat Stinger en hel del. Den ser inte ut att vara så himla farlig, men den där yxan kommer med en tyngre kraft än man kan ana. Ja, men det är ju så. Alltså, man har liksom tittat på när han åker omkring med de där gamla däcken. Men den är livsfarlig alltså. Ja, han har fått in några bra träffar till lagets förnöjsamhet förstås. Hammer and Tong åker med sin spik där i luften men får liksom aldrig in något läge och slår ner den över Stinger. Där försöker de, men då är Stinger borta så länge. Stinger är vansinnigt snabb. Bra klapp! Bra Stinger. Jag kan inte säga annat. Han är på nu då. Så ja! En klockren uppe i Copernicus. Bra andra träffen där.
Tredje! Han är mycket imponerande Stinger så här långt hittills och Hammer Tong har inte haft en chans så här långt att komma in och ser så långsam ut. Ja, jag måste berätta om han föraren där i Hammer Tong, Oliver Smith. Han har faktiskt byggt en go-kart i trä. Kanske inte det material som man tänker sig i en go-kart, inte heller i en robot. Och något trä i den här roboten är det inte. Men den är väldigt långsam och nu står den helt still. Hammer Tong, är den still för länge tror du? Ja, teamet börjar se har lite hänt. oroliga ut och nu kommer också Matilda in. Och det betyder att den har stått om 30 sekunder som den får innan husrobotarna kommer. Kolla nu Sir Killalot med den klon. Det är ingenting kvar av den sidan på Hammer Tong. Ja, det är så. Men där ser du hur effektiv Stinger är. Han har klappat sönder alltså innan mätet har gått sönder. Bra Stinger! Sir Killalot snurrar i triumf nu med Hammer Tong. Hammer Tong som är borta. Stinger kommer att gå vidare till final. Frågan är vad som kommer att hända med Hammer Tong. Blir det någonting för Hammer Tong-laget att ta med sig hem tror du? Det är mycket möjligt. De får åka hem med en liten hög bara pinnar och metall. Och där var chant fram också. Det är bra. Nu håller de på att störa flaskan som du ser där. Där är drivgasen i. Titta på klon där på Sir Killalot igen. Där den klämmer sig igenom skalet på Hammer Tong-roboten. Och nu är den på väg bort mot arenaflippern. Nu kommer det bli en liten flygtur här för Hammer Tong. Det sista som sker i det här hitet. Hej åh! Bra flipp! Hammer Tong är borta. Stinger snurrar i förtjusning och här är också fanklubben på läktaren och den är ju nöjd. Well, Hammer and Tongs get absolutely hammered. Stinger go through. Come on, lads. Well, you were called Hammer and Tongs, but you got bludgeoned to death, didn't you? We did. And they were supposed to be our friends from Lincoln. They said they're going to be gentle with us. What? That's some robot, that, isn't it? That's it. And he was hitting you with some force. Yes. Yeah. And then, of course, you went waltzing with Sir Killalot. That never pays off, that, does it? It's a big boy, that one, isn't he? Have you learned any lessons about what you're going to do to build a robot that's going to compete in this competition? I think we need one that's less pretty, less delicate, and more heavy metal. And tell you faster, what, it's and less, lots of things. It's less pretty now, though, isn't it? Ladies and gentlemen, give them a round of applause. Come on! What a battle. Well, hey, it was a good battle. You acquitted yourselves very well as well. You're fighting Bulldog Breed in the next round, and they've got a flipper, but that shouldn't really bother you, should it? We had a go with them in the melee, and the flippers tend to just flip one wheel, and it's still there, swinging. I know, I mean, you've got no problems there. You're sort of self-righting. You can work on both sides. What is the force of that hammer? It is Well, it's awesome. about, I don't know, 6 kilograms with a couple of horsepower behind it. And the wheels are 60 kilogram. They're rolling, and they just swing the tail over. Such an awesome robot. I think you might go far. Ladies and gentlemen, let's Thank hear you. it for Stinger! Well, it was a dirty job, wasn't it? But somebody had to do it. Look at all... Purely cosmetic damage. Oh, yeah, Purely they all cosmetic. say that, don't yes, they? That's right. We'll be back in the workshop, but we might actually relax a little while before we start building the next one. Can we just have a few less wheels next time? We could do. Perhaps two. We could do, yes. And a big 2 wheels, axe and not yes. much bodywork. Probably. We still have 2 engines, though. We're going to have 2 engines. Smoke and noise. OK, you're still proud. Go home proud. We've done it, haven't we? I'm sorry that we didn't have a chance for Oliver to show his driving prowess. Oh, next horse. He'll be back. That was an awesome driving. I take it back about the twitchy controls. And there are the 2 robots, really, because that's where it's at, isn't it? The 2 wheels. This is the main chassis part. Yeah. But as you see, there's nothing to it. There's no workings apart from the gear. All the workings are just going to be revealed when he pulls that lid. Exactly. Now, I'd like to make a suggestion here. If you'd had some barbs on your spike, show us the spike. You could have done more damage, because you're going in and out, you're pulling, but you're not actually... If you had some nice barbs, that's what I would have liked. We could have had barbs, we could have punctured things, but they can get caught, they can get sort of dug in. And we took the view, we'll just bludgeon things, and nothing can grab that. We can't get hooked on a fence on the side or a griddle or something. I mean, OK, it's the sort of a chicken's way of doing it, but... But it's the safe way, and it'll get you there, definitely. An awesome robot, you didn't need the barbs. En del skönhetsskador på Hammer Tong. Det var nog lite mer än så, jag är rädd. Det blir en bra final mellan Stinger och Bulldog Breed 2. Stinger med sin yxa och Bulldog Breed med sin flipper och bakre spik.
4 robots now rusting in pieces. Another one's about to meet its mechanical maker. It's the third and final round. Så här har de då tagit sig till final. De slogs tillsammans mot Spikesaurus. De gjorde det väldigt, väldigt bra. Bulldog Breed flippar Spikesaurus både 1 och 2 gånger. Stinger gick också till attack. Imponerade mot Hammer and Tong. Och till slut fick spö utav husrobotarna. Bulldog Breed slog Bigger Brother som hade problem med motorn. Och med shunt. We were in the same driving arena with them this morning. We were standing next to each other. And now we've got to knock them about. We've got something to prove, really, because in the last war, Craig said we were drunken drivers, so this year we've got to prove him wrong. Oh, right. Well, let's see you walk in a straight line. Nah. We will. Sorry, guys, but I don't think we can do it. I've got a message for you, Tony. You're not going to believe this. Hello? You'll have to wait. There's nobody there. Oh, you fell for that for a split second. Did you? No, not really. I've got my own in my pocket. Did you? Oh, but he can't go now. There's no way you can go now. All right. Well, anyway, the doors are about to open. The audience are waiting for you. Okay. That was mean of me, wasn't it? Brad Walsall, Bulldog Breed 2. Brad Lincoln, seed number 30, Stinger. Stinger som där rullar in och som har en stor fanclub. Roboteers, stand by. Stinger. Lagets Kevin Scott vars fru snart ska föda lagkamraterna Carl Skinner och Tim Mann. Bulldog Breed 2. Tony Sommerfield, Tony Bond, Robert Sommerfield. 3, 2, 1. Matchen är igång. Vem av dessa 2 robotar ska bli nummer 2 att gå vidare till den stora andra semifinalen? Stinger eller Bulldog Breed 2? Ja, det är Bulldog Breed som börjar i alla fall på offensiven mot Stinger. Bra upp där, men jag har aldrig sett Stinger så aggressiv och duktig som han har varit här ikväll. Alltså, det måste jag säga. Jag är imponerad av honom. Stinger där som hamnar lite grann på kant, men den här roboten spelar ingen roll vad de gör med den. Hur får man dö på den? Nej, det går inte i princip. Man måste alltså flippa nu i arenan eller att något går sönder alltså. Den är så kompakt. Punka, som jag sa tidigare. Det är ju faktiskt bara 2 hjul på den på varje sida som kan gå sönder. I övrigt är allting skyddat av ett rejält skal på Stinger-roboten. Och den har ju lyckats väldigt bra hittills ikväll. Men Bulldog Breed har varit väldigt bra. Den också har en mycket kraftig flipper där som vi ser. Ja, han kommer ju under. Det enda han kan göra under. Men han är så snabb, Stinger alltså. Och försvinner. Han är nästan som en lön. Det bara försvinner. Stinger in med sin vassa yxa och försöker smälla på Bulldog och lyckas ganska bra med det här. Det känns som att Bulldogs flipper har fastnat i uppeläge nu. Ja, visst har den det. Har hänt. Nu har den gett resultaten när han klappar på den. Det är som kraft i den där skiklubban som kommer. Häftigt. Oj. På flippen. Kom igen, Stinger. Ja, nu får han mycket stryka Bulldog Breed 2. Och frågan är om den kan köra framåt eller om den bara kan stå och snurra. Vi ska se om husrobotarna kommer ut alldeles strax. Då vet vi att den har stått still för länge. 30 sekunder är det som gäller. Kolla Matilda nu. Hon börjar närma sig. De andra husrobotarna också. Matilda avvaktar och nu kommer det rök ur Bulldog Breed 2. Och det hela är över. Stinger har vunnit den här finalen. Nu ska husrobotarna göra sitt och ha lite kul. Ja, självklart. Nu vill de in och mumsa också. Det måste ju, jag tror att någon ledning har gått av. Chant är framme och hugger till i bak i hjärtat där. Kom igen grabbar, jag tror inte han är med i matchen längre. 3 av 4 husrobotar är framme. Det är bara Sir Killalot som avvaktar på avstånd än så länge. Publiken vill ha ner Bulldog Breed 2 i gropen. Den kommer förmodligen att handla där. Nu kommer den största in och hämtar med sin jätteklo, nämligen Sir Killalot. Kolla så lätt. Han böjer skalet där. Den är så stark den här klon. The Jaws of Life som den kallas. Den totala massakern utav Bulldog Breed fortsätter. Sir Killalot släpper taget lite tillfälligt i alla fall och Dead Metal får ta över istället. Bulldog Breed 2. Hur ska det sluta? Blir det någonting kvar utav den? Upp på arenaflippen hamnar den i alla fall. Nu ska den också få flyga lite som så många andra har gjort ikväll. Vilken tur! Bra flipp, lång och skön.
Här har vi den igen då. Arena-flippen skickar iväg Bulldog Breed 2. Det blir det sista som händer. Den är borta. Cease. Bulldog Breed is in the doghouse. Sting is through to the series semi-finals. You're more like a puppy now. What happened there? Sorry, guys, they hit us a bit hard. They knocked something out, so... They bludgeoned you to death. Your flipper went... They gave you a serious pounding, didn't they? Yes, they did. But don't you believe that they've built an almost indestructible robot? I mean, what can you do to it? That's the difficulty. What can you do to it? Unless you get something and flip it completely out the arena. That's the only chance you're ever going to get, isn't it? That's right, or next year. If they can drive it down the pit. Well, that's it, yeah. Give us all a chance. Give you all a chance. Have you enjoyed it? Of course we have. It's been good to have you. I bet you're feeling rough now, though, aren't you? Tired. Rough. Tired. Ladies and gentlemen, Bulldog Breed! Cheers, guys. Not bad for a rabble without a clue, is it? A rabble without a clue? It is almost indestructible. What do you do to defeat that robot? Hit it as hard as we can. Hit and run. That's the name of the game. How do you see a robot that's going to beat you? I mean, what kind of robots are out there that you think, oh, I wouldn't want to come up against that? Bladey ones are going to have a go at the tyres. There's no question about that. Yeah, but that can still roll without the tyres, It don't need tyres now. No. They do help, but yeah, the tyres, you're right, flipping us out of the ring, that's going to kill us. Yeah. Is it difficult to steer? Because sometimes it looks like it's a bit hit and miss, you know? You got sort of up and down and left and right, and it reverses depending on which way the tail is and which way the wheels are. But it's just practice. Well, you've certainly got a sting in the tail. Ladies and gentlemen, let's hear it for Stinger! We don't use camera tricks or hidden trapdoors. The danger's for real on Robot Wars. Bye-bye. Ja, Micke, idag så vann dina intervjuobjekt igen. Idag var det Stingerlaget. Ja, det är helt otroligt. Men tror du jag kan påverka dem? Nej, Micke, jag tror faktiskt mera på ödet. Jag hoppas att ni återvänder till förödelsens Mecka. Platsen där metall möter metall. Robot Wars rear. Vi syns om en vecka. Hej då! Hej då, Joe! Om en vecka letar vi nya semifinalister. Då träffar vi bland annat 28-rankade Weldor. Se också 12-rankade Evil Weevil. Hoppas att guldfärgen också glimmar om en vecka i Robot Wars. Spart från materialmännen. Sibylla. Vadå?